God morgon på er alla glada och välkomna till ett nytt avsnitt av Bluebell Legacy som heter Farmor blir kär igen. Ja, nu har vi kommit tillbaka till familjen Bluebell äntligen och det är vinter när vi kliver in i spelet. I förra avsnittet var ju familjen och hade parklek i Oasis Springs. Och när man kom tillbaka hit så var det helt plötsligt vinter och snö. Och det första vi ser är lilla Bree som går runt i inomhuskläder ute i snön. Så jag tycker att hon ska ta och byta kläder. Och titta, den där gröna jackan mot hennes röda hår. Ja, och kolla nu, jag har klickat på att hon ska kasta en slängpuss till farmor. Kolla hur gulligt var inte det. Hon kramas och gosas, fast nu är det så här. Att lilla Bree är super, super trött och här kommer brorsan Ian också travandes i vanliga innekläder ute i snön. Så nu fick han också ta och byta om lite. I det här avsnittet så har precis i dagarna de två nya kitten släppts där man kan göra en konstnärsstudio och ett nytt litet gulligt bebissovrum, eller ja, barn och bebis och toddler sovrum. Och jag köpte de här nya kitten igår, sent. Satt och tittade igenom dem, eller ja, sent och sent. Nej, det var inte så jättesent. Men ja, jag satt och tittade igenom dem i alla fall. Och gick igenom alla färger och allt sånt där. Och tyckte att de var väldigt söta. Men sen så somnade jag. Jag skulle bara vila en liten stund. Klockan var typ 7:30 kanske. Skulle jag bara blunda lite. Och när jag vaknade så var klockan 4 i morse. Ja, så kan det vara. Efter en hel vecka på jobbet. Men nu ska vi i alla fall dyka ner i det här nyaste kittet. Och göra ett fantastiskt gulligt litet sovrum till Bree. Och ja, jag vet. Jag är jätte... Vad kallas det då? Gammalmodig, eller jag har rent ut sagt, jag vet inte, jag gör rosa till henne nu för att hon är en flicka. Ja, aja baja mig. Man kan tycka om vilka färger som helst och det tycker jag verkligen att barn får absolut välja helt själva. Men när det kommer såna här söta pastellfärger i ett kit, då blir jag alldeles kollrig i huvudet. Så nu blir det ett sånt här tvättäkta prinsessrum till Bree. Och så får det vara. Om ni inte pallar det, då är det synd om er. Då får ni spola fram lite i videon ett tag nu. För nu ska vi bygga med det nyaste, sötaste dockskåpet som är enormt stort. Och det är ju en replika utav familjen Gotts riktiga hus. Fast här har vi det i pastellrosa istället. Och så byter vi potta till en sån här som också är rosa. Och så använder vi den otroligt vackra nya leksakslådan. Med blomstermönster på. Och den här jättefina nya toddlersängen. Och så de nya gardinerna. De är jättefina. Mina absoluta favoriter i den här gardinen. Det är en ljusgrön. Men just här så har vi rosa. Och vi har bytt en tapet som kommer från pastellpopkittet. Och här vill jag ha in lite grönska. Ända tills jag kommer på att nej du. Den här blomman får flytta på sig. För det fanns ju en sån där fantastiskt gullig... Vad heter det? Kanapé? Heter det så? Eller va? Nej. Nu vet jag inte vad jag säger längre. Ja, vad heter den där som jag satt upp nu? Som hänger över sängen. Kanapé. Ja, den kanske heter så. Men i mitt huvud så blandar jag ihop det med någonting helt annat nu känns det som. Oj, titta. Där stack dockskåpet ut genom väggen in i brorsans rum. Och det var ju inte meningen. Och då får vi ta och flytta lite på den här mattan. Och den där runda mattan, den är fantastiskt söt. Den finns i så många vackra färger. Och det är någonting som jag verkligen måste applådera EA till. Att de har gjort matchande färger på allt. Fast jag tror att de hade en kollaboration med en
Sims-byggare, SixMCC eller någonting sånt, som har hjälpt dem att bygga det här paketet, eller skapa det här paketet heter det väl. Så att det är en Sims-byggare som faktiskt har varit med. Och ja, det brukar ju vara så, eller det har varit så flera gånger i alla fall. Och det är trevligt, för de vet ju liksom lite vad vi som spelar vill ha. Men nu gör vi om även Ians rum lite grann. Jag tycker dock att den där leksakslådan matchar riktigt bra fortfarande till den där sängen. Men vi ska ha andra tapeter. Och först tänker jag mig att vi ska ha en fondvägg med tigrar. Och då tar jag först hit den här tapeten, för den är också blå. Och lite ny och häftig, eller ny är den ju inte, men baspaketstapet. Men det där funkade inte riktigt i mina ögon. Så Ian, han får helt enkelt ha berg och dalar, brukar jag kalla den där tapeten. För det är jättehöga fjäll på den. Och så en liten dinosaurtavla där. Och sen, vad ska han ha för leksaker då? Bree som fick alla söta små grejer. Oj, vad har hänt med dörren där i hallen? Det såg inte jag. Men det var inte så sen när vi spelade, för då gick de in och ut där igenom. Ska han också ha ett sånt där jättestort dockskåp? Nej. Ska han ha den här då? Det är också ett dockskåp. Det räcker ju om de har ett. De kan ju samsas. Men det här stora lektältet då? Ja, men det där är väl snyggt. Så var man tvungen att flytta lite på dörren. Men det är så enkelt i Sims. Så det är ju bara att flytta på. Och så kan han också få den här fina mattan. Men... och titta, med de där djuren på istället. Ja, det var fint. Ja, den här mattan kommer jag använda väldigt mycket. Ja, nu ska vi se. Nu sätter vi in en gardin där också. Men den ska inte vara rosa. Den kan vara så där lite blåaktig, blågrönaktig. Ja, nej, det var en bra färg på det där leksakstältet, eller lektältet fortfarande. Ja, nu har vi gjort om barnens rum. Mitt mål är att också, fast det får ske i nästa video, för det hände så mycket kul i den här videon nu när vi spelar, så det hann jag inte riktigt med. Men jag vill ordna en liten målarstudio här hemma. För det var ju så mycket häftiga saker man kunde inreda med i det här andra kittet. Och det är lite roligt, för jag tittade först efter att jag själv hade gått in och tittat igenom kittet som hade med det här konstnärsrummet att göra. Och jag hade haft min reaktion. Så sa jag, jag kommer reagera precis som Miss Griffey. Eller rättare sagt, Miss Griffey kommer reagera precis som jag reagerade. När jag tittade på de här olika bitarna. Och så gick jag in för att se om Tanja, alltså Miss Griffey, hade gjort någon reaktion. Och det vet jag ju, det gör de ju jämt. Och mycket riktigt, där fanns det en reaktion på just det kittet. Och eftersom Tanja själv har varit konstuderande. Nej men åh, Bri! Du somnar ut i snön. Alltså, Claire, kom igen nu. Kom ut och plocka upp ditt barn innan hon får frostskador i kinderna av att sova på snö. Kom igen. Nej, hon vaknade innan och tar hand om sig själv. Ja. Nej. Men då hade i alla fall... Tanja har ju varit konstuderande själv. Så jag tänkte, hon kommer att gilla det här kittet. Och mycket riktigt, jag hade helt rätt. Varenda sak som jag sa, åh, vad fint, åh, vad gulligt, sa hon exakt samma sak om. Ja, så jag vet inte om jag har blivit oerhört påverkad av hur hon tycker. Eller om vi bara tycker extremt lika. Tror nog det sistnämnda. Så, nu var du en duktig mamma. Nu gick du och la det ena barnet så hon slapp sova i snön. Men du la henne i brorsans rum. Ja. Och på de här toddlersängarna så kan man ju inte välja vilken säng som tillhör vilken person. Eller barn eller toddler. Men det kan man ju på barnsängar och uppåt. Så, ja, jag tänkte, nu har ju mamman sprungit runt här med barnen hela tiden. Och var ju pappan då? Ja, han sov. Så då får han gå upp och
i köket lite grann, för här var det fullt med vatten på golvet. Ja, nu tyckte mamma om någon musik. Jaha, handfatet var sönder. Så då köper vi ett nytt och så får pappa torka upp. Annars är det meningslöst att stå och torka upp. Ja. För i den här lilla hallen ser ni, utanför badrummet där och emellan Ians rum och badrummet där trappen är, där finns det ju ett målarstativ. Och nu fick hon en ny personlighetsutveckling, eller vad man ska säga. Hon blev familjär, alltså family oriented. Det var ju på tiden. Och nu så går du ut och plockar upp disk kanske. Ja, här petade det också ut genom väggen upp i trappen. Men där på, i hallen där som vi nu har gått förbi, där står ju ett målarstativ. Och då tänkte jag att på andra våningen där uppe kan man ju ändra något av sovrummen till ett litet målarrum. Målar- och skaparrum. För i det nya kittet har vi även fått en ny snickarbänk. Det är kul. Och titta, nu kläcktes det en liten kyckling. När farmor var där ute och tog hand om hönshuset så får hon lägga ut lite mat till alla tupparna och hönsen. Och så ska hon gå in till Rosenknopp och göra rent i spiltan. I det lilla stallet eller vad man ska säga. Ja, här har vi en död liten koplanta som står. Och här är Davids lilla gravplats. Farfar alltså. Så jag tänkte att hon kunde gå dit och tänka lite på honom en stund. Och det här avsnittet, det heter ju Farmor blir kär igen. Och nu är det ju bara 4 minuter knappt kvar av det här avsnittet. Så hur ska hon hinna bli det? Kanske ni tänker om ni reflekterade över vad avsnittet hette. Men det ska ni minsann få se. Och fort går det också. Trots att hon här står och sörjer sin avlidne make. Och det var ju inte länge sedan. Kanske i realtid i Sim, eller i Sims-tids realtid, några dagar sedan. Kanske 4 dagar sedan eller något sånt, kanske max. Har det gått i deras liv. Så det är klart att hon fortfarande sörjer. Ja, och här kommer han. Travandes. Står du där och gråter, älskling, säger han. Jag är ju här. Ja, då börjar ju hon absolut följa efter. Hon saknar ju David så mycket. Så nu går hon in genom grinden och bort till sin älskling. Och så var hon generös och hon frågar hur han mår och de kramas lite. Ja, jo, tack. Det har varit lite ensamt, säger hon. Det har det varit. Ja, för mig med, säger David. Jag saknar dig så mycket. Och så får de kramas lite mera. Nu ska vi se. Va? Vill han bli min romantisk partner igen? Absolut! Absolut vill vi det. Och vill du sova över då? Frågar farmor sin söta lilla farfar. Absolut vill han sova över. Och då ska vi se om det går att pussa ett spöke. Ja, det gick alldeles utmärkt. Med en liten mistelkvist. Nu har de blivit partners igen. Och han tyckte att ett sova över party, ett pyjamasparty, låter alldeles perfekt. Oj, japp, nu var du kissnödig. Oj, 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 nu vill Rosenknopp byta hushåll snart. Jag har inte tid att ta hand om Rosenknopp nu. Utan farmor måste ta och gå och kissa. Och sen så har jag klickat på att de kan gosa i sängen. För det är en av de sötaste interaktioner som finns i Sims. Och någonsin har funnits och kommer att finnas, tror jag. För det betyder inte någon woho-aktion. Utan bara ligga och kramas och prata. Och det är så gulligt. Oj, oj, hade du ont i ryggen, farfar? Ja, vill du gå och kramas lite, frågar farmor. Absolut, jag är på, säger farfar. Titta, det är ju så sött.
Åh, jag blir nästan alldeles tårögd, vad gulligt det är. Ja, gott folk, nu har barnbarnen fått nya rum med det nya kittet. Och farmor och farfar har visst blivit ihop igen. Titta vad söta de är. Ja, och det var allt i dagens avsnitt. Hoppas vi ses snart igen i ett nytt avsnitt av Bluebell Legacy. Ha det gott och trevlig helg!